Hur stor är då sannolikheten att den andra tärningen visar ett udda tal? Och då får vi se, vad finns det för alternativ att kasta en tärning? Jo, vi kan få 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det finns totalt 6 stycken olika alternativ. Så möjliga utfall är 6 stycken. Och vilka är våra gynnsamma utfall? Jo, att kasta udda, då kan jag kasta en etta, en trea eller en femma. Så det finns 3 stycken gynnsamma. 3 delat med 6, både täljare och nämnare, går att förenkla, går att dela med 3. Så det här är detsamma som en halv. Så svar. Sannolikheten. Är. En halv.